hjälpa. Alltså, vad kan jag så här att jag tänkte göra här, någonting här uppe eller mer. Utan man ska hyra ner mer och fika faktiskt. Så här att idag är söndag, det är det ju. Och det var det, så det är också andra advent. Och Vilma förlorar idag. Till det ena. Men det bad jag. Så att ikväll är det någon så här julkonsert faktiskt. För i Rangdal faktiskt. Och jag får se om jag rörde sig dåligt på riktigt idag. Det är helt otroligt. Faktiskt, det är helt sjukt. Faktiskt, det är fast jag. Och tittar är om det. Att jag satte fram, att jag satte om på riktigt faktiskt. Idag ska vi troligt få se som jag största idol på riktigt. Ungefär så blir det faktiskt. För tittar är om det här faktiskt. Att jag satte fram på riktigt. Faktiskt, eller ser de praktiskt som det är kan. Så jag tänker nu, idag ska Victoria få se Ragnar på riktigt. Missa den här vloggen. Det var inte sant faktiskt, jag ska också göra det faktiskt idag. Det är första gången jag inte gjort det. Och det var i Ytterby, Ytterby kyrka. Så ligger Kungälv faktiskt. Och jag vill bara säga att jag gör den här vloggen för att jag inte att det är bättre att göra det nu på en gång. Att jag är sämre. När jag kommer hem sen ska jag fixa min västtrafik to go up. Faktiskt. Får jag bestämma? Sitta här. Ja, jag gör det för mig. Ursäkta. Det var min låtskomsa bara. Så här är det att... men som sagt så är det så att jag satt och fixade min västtrafik app sen jag kom hem. Och även så ska jag göra annat. Fixa mina tålagra och sånt här. Så det är därför. Och det som mer och mer kommer ännu mer faktiskt. Nästa vlogg är inte om Rangdal att göra, utan nästa vlogg är en helt annat faktiskt. Och då är det helst om julfesten som kommer här härnäst. Nästa lördag eller något sätt, så är det nog, tror jag, den 10 december faktiskt. Och det närmar sig bortamatch faktiskt. Och jag är så peppad för det. För att se hur det går faktiskt. Idag har här kyrkan, jag är från kyrkan fortfarande, vi har varit här uppe och lovsjungit och ja, varit i bön och lovsjungit, alltså ja, jag har varit lovsjungit och prisat Gud faktiskt, faktiskt och sjungit och låt och lovsånger och jag har haft bönskålar som jag hade här borta på natt. Jag kanske kan visa dig kanske. Vänta lite. Här är den. Jag har lagt det i, men det gör inget. Det här är bönskål. Och här är ett block. Ett papper och en penna här bak. Här är en penna. Och så skriver man att man skriver på den här pennan. Skriver man här vad man vill be för. Så jag vem det är kanske för min att jag först typ ungefär som jag är som jag ser inte vad jag gör, för jag vill inte avslöja mig här i kyrkan, men jag säger sen antingen om mig bland annat eller om jag vet jag mina vänner bland annat som Tinder kanske eller sånt där som ska bli kristen som Lars totalt det, så jag kommer det till och med nästa på lång nästa låg är det julfesten och sen låg efter det ska jag en till låg efter det. Då ska jag göra det, när någonting. Tindra ska bli kristen för första gången. Vi ska inte dra den vloggen. Som ett debanat. Eller om jag har en som mår dåligt. Eller sånt sån där typ. Eller jag vet jag. Kanske att sämsa om min eller min och min andra brorsas bror mår dåligt. Eller jag vet jag. Eller att jag är så. Eller ja. Eller om mina syssling, vad vet jag, och så har min syssling barn kanske, eller min syssling som har Jonas på natt, eller så, eller något annat,
Crime eller vad vet jag, eller något annat, eller om vi säger, ja, kanske ALF-kurs och sånt här, då skriver man på det här. Och så, jag har skrivit här, på det här, på det här. Tar man den bort den och så viker man den. Och så lägger man den här i skålen faktiskt. Och så efter man har skrivit på den här plocket, då lägger man på den och viker och lägger i den här skålen här. Det är så sett. Och så efter när det är dags, nästa gång när jag kör igen, eller nästa gång när jag kör tjänst igen, då tar man upp den här lite upp. Och då, så nu ska vi gå in i, ja nästan här, eller vad det är. Inlägg till något och så läser jag, så här ligger en lapp, här viker jag upp eller vad det är, så jag läser. Så står det någonting där i. Så sätt går det till faktiskt. Jag kan visa att jag vill ha en sån sak. Har inte jag skulle passa på att den här vloggen är inte om kyrkan dock, alltså här kyrkan, utan den här vloggen är om Ramdal att göra egentligen, eller jag har tagit av egentligen, om mig egentligen, att jag ska se Ramdal på riktigt. Det är egentligen den här vloggen egentligen jag passar på att säga för en gång, och det är varför jag visar lite saker härifrån, men det är så att jag visar bara att jag är i kyrkan, här i stenkullen. Faktiskt, vad styr jag sen inte jag. Jag ska till Ytterby kyrka sen idag. Och se just Ragnar på riktigt. Vad ska jag se. Faktiskt, här djups här. Och om man vill, när Mats brukar säga så här. Nu går vi in i, Så har man switch, liksom switch, men det är lite switch, utan switch. Och så. Självklart man går väl över det. Då blir alla hasta och jag har typ på sin telefon. Och sen går jag in i förbörjan till det. Och då brukar vi spela. Min bror och Mats spelar och sjunger. Och man går fram hit och tänker till det. Ljus. Var är du? Jag kommer inte gälla. Faktiskt. Och så tar jag sånt här ljus. Sånt här. Och ställer det i sanden här. Faktiskt. Så går det till. Faktiskt, men som sagt så ska jag dra mig neråt, men innan det ska jag säga till er att nästa vlogg är av julfesten. Den här vloggen är som om att jag träffar Ragnar, så jag ser Ragnar med det här faktiskt. Så titeln är Andrea, så säger jag Victoria, eller idag ska Victoria, idag ska Victoria se Ragnar på riktigt, ungefär så blev det. Det sa jag, ska se dem idag. På riktigt. Eller så här, idag ska Victoria äntligen få se sina största idoler. Ungefär så blir det faktiskt. Så missar den här vloggen helt enkelt. Att jag träffar Ragnar, att jag ska se Ragnar på första gången. Faktiskt. Det var sant att jag ska också det. Jag har aldrig gjort innan. Min mamma nu var i någonstans med mig. Men som sagt, tidigare dagen sitter det ärligt där, faktiskt. Idag ska Victoria få se Ramadal för första gången. Så vi satt den här loggen, och nästa logg är av julfesten, faktiskt. Så missa inte den loggen heller, om julfesten och att jag ska bli kristen för första gången. Så missa inte det. Missa inte den här loggen heller, så gå in och premiera och gå in på Ramadal. Det finns mer info på deras Facebook eller Instagram. Gå in på så fall. Men nu måste jag gå ner nu för att min mun är i allsans. Men ha en underbar dag. Så ha en härlig andra advent. Så ses vi. Och passa på att säga för Ramdal säger det. Så jag till er sen lätt. Ramdal önskar er en härlig dag idag. Och önskar samma sak. Fast tvärtom. Håll tummar för Ramdal. Jag går bra ikväll. Men. Så vi alltid alltid vill säga. Eller jag kan säga så här. Gud välsigne er. Jag säger först. Och jag kan säga så här. Från oss alla till er alla. Ha det god jul.